Så fungerar ett riksdagsval. När är det val och vem får rösta? När du röstar är du med och bestämmer vilka partier och ledamöter som ska representera dig i riksdagen. Vart 4:e år är det val till riksdagen. Det inträffar alltid den andra söndagen i september. Du har rätt att rösta om du är svensk medborgare, har fyllt 18 år senast på valdagen och är eller har varit folkbokförd i Sverige. Vad är 4%-spärren? Det finns 349 riksdagsplatser, så kallade mandat. Hur många mandat ett parti får beror på hur många röster partiet har fått i valet. Ett parti behöver minst 4% av rösterna i hela landet för att få komma in i riksdagen. 4%-spärren finns för att förhindra att riksdagen blir alltför splittrad med många små partier. Den ska underlätta för beslutsfattande och en stabil regeringsbildning. Ett parti som inte når upp till de 4% i hela landet kan ändå få mandat. Detta sker om partiet får minst 12% av rösterna i en enskild valkrets. Då får partiet vara med och dela på mandaten i just den valkretsen. Grunden är alltså minst 4% i hela landet eller 12% i en enskild valkrets. Vad händer efter valet? Riksdagens första uppgift efter ett val är att välja en talman och vice talmän bland ledamöterna. Talmannens uppdrag är opolitiskt och handlar om att leda och planera riksdagsarbetet. Riksdagen ska också välja ledamöter till nämnder och andra riksdagsorgan och till de olika utskotten. Det är i utskotten som ledamöterna förbereder de flesta beslut som riksdagen ska fatta. När talmannen är utsedd inleds arbetet med att ta reda på vilken statsministerkandidat som kan få riksdagens stöd. Så utses en statsminister. I Sverige är det riksdagen som utser en statsminister. Och statsministern väljer själv vilka ministrar som ska ingå i regeringen. För att statsministern ska kunna utses behöver han eller hon ha tillräckligt stöd i riksdagen efter valet. En nyvald riksdag ska senast 2 veckor efter att den samlats rösta om sittande statsminister har tillräckligt stöd i riksdagen. Om den sittande statsministern har tillräckligt stöd kan hon eller han fortsätta att styra och bilda en ny regering. Om mer än hälften av ledamöterna röstar nej till den sittande statsministern måste statsministern avgå. Men statsministern och regeringen sitter ändå kvar tills vidare som en övergångsregering. Syftet med det är att Sverige aldrig ska stå utan en regering. Talmannen inleder samtal med företrädare för alla riksdagspartier för att ta reda på vilken statsministerkandidat som kan få riksdagens stöd. Det avgörs sedan i en omröstning i kammaren då talmannen lägger fram sitt förslag. Talmannen har 4 försök på sig att hitta en kandidat som riksdagen har förtroende för. Om ledamöterna röstar nej en 4:e gång leder det till ett extraval. Det ska hållas inom 3 månader. I vår grundlag står att all offentlig makt ska utgå från folket och att riksdagen är folkets främsta företrädare. Att vi har allmänna och regelbundna val till riksdagen är därför en grundläggande del i vår demokrati. Läs mer om valet på riksdagens webbplats www.riksdagen.se.